Och dessutom börjar ju solresorna, till, eh, solresorna med flyg ta slut. och det kan man ju förstå. Men det finns hopp. Många av oss har ju en bil. Det är bara att hoppa in i den, svänga söderut och fortsätta köra. Så så blir det varmt så småningom. Välkomna igen Jenny Holmqvist och Jens Trulsson. Vi ska prata bilsemester. Och så enkelt är det ju, som jag sa. Det är ju bara att sätta sig i bilen och åka, faktiskt. Det är egentligen bara ens egen initiativförmåga som hindrar den. Jens, du har precis kommit hem från England. Stämmer. Var det varmt? Det var helt perfekt. Det var jättevarmt när vi åkte och det blev svalare allt eftersom. Men det, att sitta i en bil, en modern bil, det är inga problem. Man har ju luftkonditionering. Så ibland så är det trevligare inne i bilen. Varför just England? Resan var en födelsedagspresent till vår hund Stella. <laughs> Hon blev, glad. Hon, hon blev jätteglad. Stella kommer nämligen från England. Hon är en, en dobermann. Mm. Eh, vår födelsedagspresent till henne var att hon skulle få åka och träffa sin syster. Som hon skulle träffa då för första gången på... ja har vi henne, eh, på, mm. Är det systern det, det är Stella. Ja. Eh, och sen firade vi... Eh, även, vi passade på att fira vår bröllopsdag också. Ja, ja, ja. Men, Min fru och jag, ja. inte hunden. Um, en av de bästa resor jag har gjort det var genom Europa med två hundar. Ja. Och då sov jag i bilen på tyska rastplatser. Ja. De, det är ju som att bo på en camping. Bilen, och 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 så är det är säkert och bra för man har... För, för... hundarna med sig ja. Exakt, Även om jag, jag tendens... tror att mycket av det här, det här piratsnacket det tror jag är lite myter. Det, det är väl bättre att ta det säkra för det ja, osäkra. Man vet ju aldrig. Och det är alltid Men den ena som... hunden var en sån som den ja. bråkade man inte med. Kan jag säga. Sen så ger de ljud ifrån sig så... Mm. Jenny. Yes. Du har då valt ut tre resmål, mm. två i solen, börja med dem. För två i det är, solen, ja men vi längtar efter då? solen nu och då gäller det väl att passa på att åka ner mm. genom Europa och hamna söderut där det har varit väldigt varmt i sommar istället. Ja, de har ju värmevåg. Ja. Det har man bara glömt bort oss här uppe i Sverige. Mm. Mm. <laughs> men vi siktar på solen. Mm. Och jag tror att vi ska börja med att säga att man ska nog inte tänka målet det första man Nej. gör. Utan resan dit är ju också en destination. Ja, att man upplever mycket på vägen. Jag har valt Florens mm. som, som finaldestination. Men ja. vägen dit tar oss genom otroligt många vackra platser. Och den här vägen, som, den blå vägen här, är det... Det är den snabba vägen. snabba vägen. Genom Tyskland har du lite alternativ. Du kan ju antingen vräka på hyfsat snabbt på Autobahn och för oh. att sedan nå, nå målet lite, oh. lite snabbare. Oh. Vi har markerat ut några vackra platser att stanna på. Stad, Städerna-staden, oh. Lübeck uppe i Tyskland som är ett vackert första stopp. Kanske. Mm sen hastar du igenom Tyskland och landar i Neuschwanstein som, där ligger ju det här sagoslottet som inspirerar Disney. Disneys många. Slott. Man hastar allt genom Tyskland. Jag vet inte var, fast... ja. Det är lite oredviska. Men när vi ska längre söderut och sikta på sol Solobad då ja. måste vi ändå hasta igenom Tyskland ja. för annars kan vi hålla på i veckor. Ja. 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 Bergen har vi, San Moritz, mm. jättevackert i Schweiz. Vi kör vidare och landar i Como i Italien. Como sjön. magiskt vacker plats! Där måste man dröja i nån dag eller två. Ja. Det, det är ett absolut ett favoritställe. Och Vi far vidare och landar via Milano, i, vid kusten. Genoa och längre ner. Du känner till den vägen? du har kört en hel del där. Ja, faktiskt. Det, är det som är Amalfikusten? Exakt, den kommer ja. lite längre ner. Där. Den. den här motorvägen från Milano ner mot kusten till hamstaden Genoa den, den börjar inte så kul, men sen när man ska igenom bergen mm. så blir det helt spektakulärt. Det är en motorvägshastighet, men det är liksom slingriga bergsvägar och det är fantastiskt vackert. Mm. överallt. Nästa resmål då, då. har du valt Barcelona. Barcelona-sol ja. och är Snabba vägen. Och den går genom Frankrike, <laughs> så det kostar en del. Jag förstår. Ja, det är väl både... ja, Många motorvägar ägs ju av privata företag, ja. så det, det, det kostar inte så himla mycket. Det fina är att de är stora, och de är ganska trafikerade och de är trevliga att köra på. Men det är likadant I Italien får du betala ja. tullar. För mm, att vägen också. Men är det inte mycket dyrare i Frankrike? Än i Italien? Men kanske här kommer de fel. Eh, det, är marginellt. det är väl Frankrike har bättre ekonomin. Italien också vi kan. Det kanske <laughs> Men har den de lite långsammare vägen också tror jag. Vi har lagt in här någonstans. Ja, Men här kommer en, ja. Lite vinstopp på vägen ja, genom Moseldalen och Alsace i Frankrike, mm. Bourgogne. Ja just det. Då får man lasta i bilen och ska man dricka mm. så får man sova över mm. <laughs> helt enkelt. Och sen eh, Barcelona är ju målet och målet för att det är sol och stad och bad. Och en underbar stad. Mm. Man måste ju lägga lite tid på en sån här resa. Ja. Man ska inte tänka att ja, men jag kan vara ute en vecka. Det blir väl bra. Mm. Jag har lite tips där nere. På ja. Barcelona där. Tycker ja. du skulle ha följt kusten där istället. Ja. För då kommer du till stället som heter Playa del Aro. Ja. Mm. Ja, då så, hemma mm. Det är hemma hos dig. Ja, har jag. Det är faktiskt min rutt. Det där. Jag, jag tog jag en sett. omväg via Andorra. Ah. Äh, som är äh, en liten bortglömd juvel, ah. uh, speciellt om man vill köpa ah. skattefritt. Mm. Mm. Jättebra. Ja. <laughs> okej, okay, så har du en tredje, då, om man nu inte ja, man är, är inte en en så en om man man tycker att det okej. Okay, ja, ja. Ja. Jag tycker jag att man ska åka till Norge. Norge har fantastiska ja. vägar. Och jag har parkerat oss väldigt högt uppe. Lofoten, Lofotenöarna. Ja. Lofoten, Magisk natur. Det är Den snabba Den går ju genom Sverige. Då. Ja. Inlandsvägen, kommer vi fram till. Mm. Ja. Och upp. Ja. Ja, Det är trevligt att köra i Sverige också, ja. för tusan. Ja. Absolut. Men när du säger att de har fantastiska vägar i Norge, då menar du inte direkt kvaliteten på vägarna? Nej, bara. inte kvaliteten på vägarna. Nej. Kanske mer vyerna kring ja. vägarna. Mm. De jobbar ju mycket med, med sina nationella turistvägar kring mm. vackra utsiktsplatser, finns något att se, rasta, finns bra ställen att rasta på och just den här magnifika sceniska miljön som du ändå är mitt i Men Lofoten är väl ändå en ö? Ja. Vi tar färjan från Bodö. Och, och, och så, mm. så kan man passa på att basta i världens största bastu. När man är där uppe. De har slagit upp den nu i sommar på en det. ö utanför Bodö. Ja. Jag jag Okej, okay, Jens. <laughs> så om man nu ska bli sugen och okay, jag jag sticker mm. i eftermiddag, vad ska man tänka på? Eh, se till att bilen är i, i färdgott skick. Mm. Eh, det, det viktigaste på bilen är, är däcken. Mm. Eh, de, det är de som håller bilen fast vid vägytan. Så det ska vara, lagen i Europa säger att mönsterdjupet ska vara minst 1,6 mm. Okay. Och med tanke på att det är drygt 200 mil ner till Barcelona och sen mm. 200 mil hem, då, så man kommer man köra minst 500 mil och det sliter ju lite. Så man vill ju ha lite marginal. Man vill gärna ha bilen relativt nyservad. Man vill inte att några lampor ska börja lysa. Uh, ute i Europa så gäller lite andra regler. Man måste ha reflexväst i bilen. Och den, ska till exempel, den ska inte ligga i bagagetrymmet, den ska ligga i, i dörrsidan. Om man måste kliva ur bilen på en trafikerad väg så måste man ta på den när man kliver ur bilen. Mm. Så att man inte, ja. Autobahn, till exempel, där är det förbjudet att få för motorstopp. Eller ja, äh, bensinstopp. Ja. Ja. <laughs> det... Planera din körning. Mm. Exakt. Planera din körning. Äh, Stanna hellre tidigare än, än sent. När det gäller försäkring... Så, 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 då gäller för... Den försäkring man har gäller, antar jag. Vara... Däremot en sak som jag upptäckt är att ja. bensinkort kan vara lite krångligt. då ja. och... mm. hittar du inga. Nej. Mm. Så det är bra att ha ett kreditkort och ett kontokort. Ha, mm. ha lite olika. Ha med bankdosan så du kan föra över om det funkar, om, det inte, liksom, om du inte har det i mobilen. Man kan ju göra det mesta i mobilen, men ibland så är det, är det bra att ha papper på saker och ting också, mm. eller backup. Mm. Uh, man vill till exempel ha sitt blå registreringsbevis med sig. Uh, bilens blå registreringsbevis. Har man lånat bilen så vill man ha ett skriftligt tillstånd på att man får lov att föra den ut ur landet. Aha, okay. uh, och så, Pass, såklart. Svenskt körkort gäller inte som id-handling utomlands. Mm. Um, och sen så här basic saker. Domkraft, reservhjul. Mm. Uh, Se till så att ifall det skulle hända någonting, att man ska kunna antingen ta sig från platsen eller kunna lösa det på plats. Okej, okay, Bra tips. Tack så mycket. Nu är det bara för er där hemma att uh, lyssna på det här. Gå in i bilen och dra iväg.